Lopp 5, travrik i uppförandenas lopp till lika 5. Till lika tredje avdelningen på V5-spelet. Seger till 7, Wollan Fax, Per Ludvig Nielsen. 2-5, min lilla luring, 3-3, Barkborren, ordningsföljden 7-5-3. Wollan Fax, han är efter Järvse Fax, Wollan Frökna. Mona Wall har fått upp tillsammans med Kristina Adolfsson. Carl-Gösta Edman och Thomas Bryntesson äger Per Ludvig Nielsen, tränare och körsvän, Luddes andra Victoria för dagen. Ja, vilken dag vi har här för hemmaekipagen alltså. Vi fortsätter på resan. Lopp 5, segrare nummer 7, Wollan Fax. Och vi har Per Ludvig Nielsen och ägare på väg in. Hej Ludde. Hej. Hur känns det här? Jo, det är bra. Två gånger på en dag? Ja, det är inte så ofta. Jag kör inte så mycket längre, så, men det är kul när det fungerar. Berätta lite om loppet. Nej, han var ju trög från start som vanligt. Och jag visste inte riktigt vad jag skulle göra i runda igen när jag satt i en trött rygg och tänkte jag får pröva lite på sista långsidan. Men då såg jag att det begynte att bli lite segerben föran där, och han är ju väldigt stark sista 500. Ja, verkligen. Det blev spännande här ändå, fast ändå avgjorde du så att det var tydligt. Ja, han kan vara lite lur när du kommer sån, och han kommer först, så då syns det är klart. Så nu är det att hålla igång de sista metrarna. Och ägare har vi på plats. Är det Thomas? Gratulerar. Tack så mycket. Hur känns det? Ja, det var bra. Det är en fin häst. Ja, vill du berätta lite om honom? Jag köpte ju halvet av Carl-Gösta då. Så det är han som liksom höll på med. Så han, ja, det är en fin häst i alla fall. Spurtar bra. Ja, verkligen. Och han har ju varit bra så länge. Ja, ja. Visst, han höll för mig länge. Han tränar bra. Så det gäller, vet du. Det är ju nordsvenskar. Vi får hålla på lite länge med dem. Tränar lite hårdare. Och, men han är fin. Verkligen. Och Carl-Gösta, det är han som ser det alltihopa, väl? Ja, jajamän. Jajamän. Ja. Då får vi hälsa en gratulation bort till stallbacken till honom, där han finns. Ja. Och så säger jag stort grattis till dig och lycka till vidare med hästen. Jajamän. Tack så mycket. Och då gör vi vår uppgift igen, publiken, och applåderar för vinnaren i lopp nummer 5. Nummer 7, Wollan Fax. I sulken sitter Per Ludvig Nielsen. Stort grattis! Vinnaroddset på Wollan Fax 5,85. Wollan Fax delar ut vinnaroddset 5,85. Platserna Wollan Fax 3,30. Min lilla luring 7,19. Barkborren 2,84. Vinnarodds 5,85 på plats 3,30. 7,19, 2,84 sidatiden. Den blev
25,6.